Välkomna tillbaka till Nellys i Nevada och Nellys Test Range, Nellys Test and Training Range som då är namnet på området vi flyger i. Det anfall vi genomförde tidigare under dagen, det var lyckat. Vi har slagit ett hål i fiendens bufferzon om än inte i deras primära luftförsvarsnätverk. Vi har också lyckats med att få fienden att undra över våra avsikter, då SIGINT har uppsnappat frågor om instruktioner till stormaktens huvudstad. Egna styrkor är i gott skick efter anfallet tidigare under dagen. På norra fronten har läget varit förhållandevis lugnt efter större delen av fiendens flottenheter förlorats. På centralfronten har fiendens offensiv senaste dygnet mattats av och läget har förhållandevis stabiliserats. Dagens uppdrag. Spaningsflyget har lokaliserat fyra måltavlor som i och med neutraliseringen av luftvärnsställningarna har blivit sårbara för ett omedelbart angrepp. Det är en bränsledepå, en radarstation, en reparationsverkstad för stridsvagnar samt kvalificerat luftvärn som är på väg in för att gruppera i området. Fienden kommer utan tvekan att svara snabbt på alla försök att anfalla mål i bakre stridszonen. Anfall era mål och stick sedan därifrån. Stanna inte i området längre än vad ni behöver. Det vill säga one pass, haul ass gäller. Så det är inte värt att försöka dröja kvar över målet i hopp om att få bättre verkan. Notera att det kommer finnas två vänliga F-117 i området under er flygning idag. De är inte en del av övningen utan överlufttankning. Enfields mål är en civil oljepump som rekvirerats av den fientliga militären. Det är totalt två pumpar tillsammans med oljetankar som töms regelbundet av fientliga transportfordon. Även om det är ett mindre bidrag till fiendens totala produktion är det viktigt att alla fientliga källor till drivmedel angrips om möjligt. Vid senaste överflygningen av spaningsplan siktades en mindre grupp lastbilar på väg in i området. När vi följde vägen hittade vi oljepumpen på en karta. Det är mycket troligt att lastbilarna fortfarande är kvar i depån, men att de kommer lämna så fort de ser era flygplan. Ert mål är att slå ut både oljepumpen, oljecisternerna och gruppen med lastbilar. Fienden bedöms försvara platsen med lätt luftvärn i kaliber 23 och 57. Förvänta er en till tre pjäser bemannade av fientliga reservister. Och som ni ser, ni får då en bränsletank, två jaktrobotar och Mark 82-bomber. Ert mål befinner er på slätten norrut i Reveille South. Och ni flyger då in via brytpunkt 3 som är bakom den här, på den här platån bakom åsen här. De här åsarna som ni ser på kartan, de kommer att skydda från luftvärnet som finns här uppe i Red Region. Dodge, fienden, är mycket medveten om hur sårbar deras position är efter vårt tidigare anfall. I ett försök att förhindra den sortens anfall vi planerar skickar de modernt luftvärn av typ SA-10 för att etablera en ny buffertzon. Nu blev det lite fel här, men det ska vara Dodge Flights. Uppgift är att nedkämpa luftvärnsbatteriets fordon under tiden som de färdas till området. Batteriet behöver inte nedkämpas till sista eldenhet. Det räcker med att orsaka tillräckliga skador på materialen för att göra dem obrukbara. Konvojen befinner sig någonstans mellan de två patrullpunkterna. Färdvägen kan ta er nära fiendens luftförsvarsnätverk samt nära containern, så håll koll på er position. Som ni ser, fienden kommer försöka antagligen gruppera SA-10 någon gång någonstans i det här området, mellan de båda patrullpunkterna. Så det är vår uppgift att hitta och neutralisera dem innan de gör det. Spanskarna får en av de knepigare uppgifterna. Det finns en luftspaningsradar som fienden använde sig av under det tidigare uppdraget på en bergshöjd. Detta är väl inom radien för SA-2-batterierna nära fiendens flygplats. Av det skälet bör exponeringen över bergen begränsas till själva anfallet. Målet är lätt försvarat av fientliga automatkanoner. Då vi förlorat utrustning i allierade depåer finns det möjlighet att fienden har återanvänt NATO-material för syftet. Var noga med att återanvända via brytpunkt 5 för att inte flyga in i containern och ni använder ju då attackraketkapsel för det här anfallet. Och ni flyger också in över täckta av den här åsen här och ert mål finns ovanpå åsen här borta vid brytpunkt 4.
Colt, ni står för CAP idag. Och ni har fått ut AMRAM för uppgiften. Ni har 4 AMRAMs per flygplan och 4 stycken Sidewinders per flygplan. Ni ligger helt enkelt i patrullbana och genskjuter allt fientligt flyg som hotar attackförbanden. Colt har fått in sina patrullpunkter här. Ni behöver inte förhålla er till dem, utan ni kan ligga i princip vilken orbit ni vill. UC. Fienden har etablerat en reparationsverkstad för stridsvagnar och stridsfordon nära frontlinjen. Denna depå underhåller de 2 pansarbataljonerna stridsvagnar och håller dem i gott skick. Just nu är ett större antal fordon än normalt vid depån för översyn, och vi får därför möjlighet att slå 2 flugor i en smäll. Målet skyddas av ett reservförband med luftkanonvagnar. Antagligen är de placerade i värn. Ni rekommenderas utföra anfallet i hög fart, fälla alla bomberna i en salva och lämna området efter anfallet för att undvika förluster. Var noga med att flyga ut samma väg som ni kommit för att inte flyga in i containern. Samma sak här. Som ni ser, om ni råkar svänga åt fel håll råkar ni hamna i containern, och det vore dåligt. Hotbilden ser ut precis som förra uppdraget. Mycket kategori B och C. Det är reservförband, det är en bortglömd front. De förväntar sig helt enkelt inte att det kommer ske någonting större på den här frontlinjen trots våra anfall. Radiokanalerna, de är likadana som förut, förutom att Enfield har fått en tillägg, så att de har nu Wizard som de behöver bara byta ett snap så får en Wizard. Men Mother är med oss idag, så jag förväntar mig att vi kommer snacka på 250 som vanligt för stridsgruppen. Sen ska ju Mother också sitta och ha en separat kanal för Colt för deras CAP-uppgifter då. Hotbilden ser ut som vanligt. Det är A4 Skyhawks, det är Tigers och det är Mirage F1. Alla grupperna får mål om deras primära mål slås ut. Och samtliga piloter som överlever uppdraget får 1 poäng. Reglerna hoppas jag att ni kan vid det här laget. Ni får inte flyga inom containern. Ni får inte flyga lågt över området som kallas farmen. Om ni bär skarpa vapen får ni enbart taxa på Gulf Rivetment på Nellis. Ni får enbart landa på Nellis eller Lincoln såvida inte nödläge föreligger. Mother eller gruppledare bestämmer om vi ställer vad som är ett nödläge. I det här fallet har Mother företräde över gruppchefen. Ni får inte fälla bränsletankar eller annan last. Återigen, undantaget i en nödsituation. Tillstånd måste då ges av Mother. Ni får inte ändra i flygplanens beväpning. Och brott mot dessa regler bestraffas med poängavdrag. Och det var allt jag hade för den här briefingen. Så är det någon som har... Minuspoäng då, eller? Code flight airborne. Vem var det som frågar var Halon? Halon frågar vart vi taxar sen när vi landar. Är det södra sidan på flyg? Du tack, den sida du är på nu är okej. Du ser taxa. Så det är alltså den sida du är på just nu som du ska taxa till och ingen annanstans? Nej, men det uppfattar. Då taxar vi då. Ja, där kom en liten aning att försena Lucy på väg ut. Ja, såg ut som man skulle ramma dig där först. Jag måste tweaka mina inställningar när vi är klara med det uppdraget. Det fan, det är, ja, lite sådär kan jag säga på helvete.
Och här hade jag tänkt att förestå att vi skulle öva lufttankning på vägen hem. Ja. Trean är på. Vi får se hur mycket tid vi har på vägen hem. Men jag är också eventuellt på. Men det säger jag bara för att jag nog överskattar hur bra jag kan ordnet nu. Jag tror inte jag kan ordna tillräckligt bra för det. All right, det är bara att ställa upp oss. Eller vänta, jag ställer mig till höger så kan vi köra alla fyra på en gång. Där kommer vi så till iväg. Vad trevligt. Jag har bara en sak att säga till er. Berkele. Klaffar upp 15 grader stigning. Okej, okay, vi börjar stänga in mot brytpunkt 3 nu och vi ökar farten också. Jag kommer gå upp till, vi får se var jag hamnar i när vi är klara, men jag går mot brytpunkt 3 i alla fall, lätt vänstersväng in i området. Vi håller oss ovanför molnen tills vidare så att vi inte överraskas av någonting. Circuit Bridge, ursäkt 250. Femma, femma. Tack. Bingo. Yes, det är jag som har fuckat upp. Vi är inne över farm, sorry. Jag glömde att ställa en radio till detta bridge. Jag tappar bränsle som bara fan. Hej, Lomba träffat. Jag har skjutit ut mig. Shooter träffad, tillräcklig vänster som bara fan. Jag går mot Lincoln och hoppas det bästa. Ja, här fick jag för att jag inte kollade vart vi flög någonstans. Det här var helt mitt misstag. Fortsätt med uppdraget, ni som överlevde. Jag går mot Lincoln och hoppas på att jag kan hitta
hitta antingen tanker eller landning där någonstans. Ni får fortsätta uppdraget utan mig. Crewet bedömer att nödlandning är enda realistiska alternativet. Jag försöker landa på en landväg nära Crystal Springs. Det kommer ta mig, eller för sig, jag försöker på en landväg i alla fall. Jag tappar bränsle för snabbt för någonting annat. Jag försöker hitta en lämplig landväg så gott det går här i området. Bumper, Dodge 1-1, declaring emergency. Bränsleläcka, jag behöver landa omedelbart. Jag har så pass lite bränsle att jag inte kommer kunna ta mig till en flygplats. Det är nödstånd att landa på en landsväg. Snart slut. Ja, okej. Det kan du väl få göra. Är det nödläge? Jag har ungefär 900 kilo bränsle kvar, så det är inte så mycket att orda om. Jag har hittat en landsväg, jag hoppas på det bästa. Ja, akta dig så du inte går för nära farben eller containern bara. Nej, jag tror att jag kommer landa någonstans mitt emellan de båda. För nära farmen har vi redan varit idag, det känns som att jag inte ska återupprepa. Ja, det har jag sett. Mother, detta är Shooter. Vi har landat tryckt på en landsväg i... Ja, koordinater kommer senare i alla fall. Bränsle är 500. Planet är i säkra händer och står stilla på marken. Jag kommer nog inte härifrån under uppdraget. Ja. Okej. Var det någon från våra flight som kom fram till målet, eller? Mother, ringer du efter en taxikurir till Shooter, eller? Jävla otur. Ha, kanske det. Bäst att ta en bärgare på.